Så, välkomna ska ni vara. För att det är kaos. Alltså det är ju så jävla... Alltså... gå tillbaka till den energi. Sök på mitt namn igen och sen startar du tittar du på skiten så kommer det upp. Jag lovar. Nej. Det är så. Men ska vi köra nu då? Ska du invita mig till sån här game då? Eller? Det är så jävla störd. Nej. Den vill inte sluta glo på dig. Den tycker du är så jävla erotisk och det är löjligt. Alltså, du kommer få mig banna på YouTube, din idiot. Ja. Sucka blid, din där skoj. Vadå för jävla mod? Jag skulle döpt den här liven till min kompis Rage skitar på sin katt. Men jag kommer köra lite musik i bakgrunden tror jag. Ja, jag vet inte fan. Ingen aning. Jag kör lite Music Lovers i bakgrunden, vet du. Nej! Fuck! Fel lag. Du får göra suicide. Kicka bottarna då. Jag såg att du drog SV-cheatet. Ja. Aha. Alltså, vi kan hoppa kring och lalla som fan, men ska vi invita personer spontant eller? Okej. Okay. Ja, du måste skriva kill i konsolen så att jag kan hoppa omkring. Ja, men kan du skriva kill i konsolen, eller? Det är bara du som kör, vet du det? Ja, kan du skriva kill i konsolen, eller?
Du ska sikta. En stora. Ingen aning. Ett. 17. Bo, fy fan vad tur du har. Men det laggar som fan för mig. Det laggar spontant som fan för mig. Ja, men no shit. Vad tror du det beror på? Ja, du skulle ha dött där, för jag siktar rätt upp i huvudet på dig. Kött hade jag, men jag fick 9 när jag hoppade ner. Men! Det där var uppe i huvudet på dig, en jävla pittarsel! Hade 3. 3 ska jag vara. Jag hade 100 och sen du tog kevlaret. Kan du inte komma ut där igen på kanten? Kan du inte göra det för min skull? Den där dubbel du var nyss. Där var du dog. Lycka till. Jag vet att du kommer springa över på min sida, ni jävla äckliga jävel. Vad fan är du, din fegis? Om du var på min sida, din jävla fegis. Yes! Sit down! 47 taggade mig. Jag siktar ju rätt i pungen på det.
Alltså, jag laggar så jävla mycket så det går inte att spela ens en gång. Det går allvarligt inte att spela. Bullshit. Det brukar låta så, du. Det brukar låta så. Alltså du laggar så in i helvete, vet du det? Alltså, jag kan inte skjuta dig eftersom du hoppar till höger och vänster. Du kan kolla på liven så får du se själv. Alltså du hackar så in i satan. Om jag har allting på low, du flashar ut på mappen. Alltså jag ser det inte, allvarligt. Jag ser det inte, jag svär. Alltså du laggar så jävla mycket så jag flashar till höger och vänster. Du borde ha dött där för länge sen, jag lovar. Alltså du hade dött för länge, länge sen. För det syns på liven att du laggar som fan alltså. Men jag har inga sidor uppen. Du såg där. Ja, jag sköt. Jag backade undan. Sen stod det att jag dödade dig. Men då kan vi köra på den. Men fast det går inte att köra workshop dock. Nej! Fitta! Men det laggar så jävla mycket för mig så att det är inte ens roligt. Jag kastar bort av en. Lalalala. Du siktar, jag ser det. Jag ser att du siktar. Du är så jävla bastard. Nej, där håller du in länge. Där håller du in länge. Flickshot, då är det dra skjut. Då är det dra skjut. Nej, jag har hög som fan jag. Nej, det hjälper inte för mig. Det laggar lika förbannat ändå, jag har testat. Alltså, jag tror inte jag såg det där allvarligt. Jag tror inte jag såg det där. Nej, du flashade dit precis när jag kom dit. Du stod på höger mer mot vänster kant innan jag såg det där. Åh, fy fan vad jag laggade det där. Jag såg inte det där. Alltså det laggar så jävligt mycket på för mig. Alltså jag flashar. Bara pang. Det är bara flashar. Så fort. Jag vet inte. Jag kan inte ladda ner mätaren dock. Jag vet inte hur du menar med ladda ner. Jag har fortfarande lika hög ping. Så att det spelar ingen roll.
Jo, det laggar så in i helvete för mig. Ja, vet du, jag laggar. Du har fan handikapp, vet du det? Du har handikapp på den här banan eftersom jag laggar så in i helvete. Ta det lugnt, det kommer att vända, det lovar jag dig. Fy fan vad jag laggar alltså, usch. Jag har inte många som prenumererar på min kanal då. Jag vet inte hur man gör det då. Jag laggar som fan, för kolla, jag har 230 plus i ping. Ja, du har inte skjutit mig ens. Jag ser inte det ens på mappen. Vänta, flyger under backen i lilla jävel nu eller? Ja, men alltså, hur fan kan du hoppa över vattnet ens? Det går inte. Okej. Nej! What? Du sköt 3 sekunder efter. Du sköt 3 sekunder efter. Allvarligt, det är var 3 sekunder efter. Alltså, det vet du hur jävla mycket du laggar? Det är så jävla äckligt alltså. Och det där var huvudet på dig. Alltså jag skjuter upp i ditt huvud. What the fuck alltså. Jag trycker av i ditt skallben. Va?
Jag har fel team. Så, nu kan du hoppa ut och... Jag är livade bara. Men det, alltså det är sjukt vad jag laggar. Jag har allting på det lägsta. Jag laggar så in i helvete. Jag är inte, what the fuck, jag får inte, nej, jag kan inte göra det. Nu. Jag har inga som är inne så att. Men jag har inga som kör just nu. Spelar ingen roll. Samma bana, eller? Ja, men inte sån där bana, fy fan. Tack att du inte tog den där banan, för jag kan inte den där ens. Jag vet inte vad det där är för bana ens en gång. Ja, då får du vänta. Att jag får en extra CS för den har laggat ihop. CS hade laggat ihop för mig. Lyssna vad härlig musik jag lyssnar på streamen. Alltså det är så jävla gud. Men kan vi inte köra en A-map och så kör vi Deagle hela tiden? Deagle only. Jag kommer nu. Jag är redan inne i din lobby, pulver. Jag är din mamma! Jag är din mamma! Nej, du ska suga din katts penis. Men hur fan lägger jag ut min YouTube-kanal? Hur får jag göra så här då? Ska jag lägga ut det på den här offensiv eller... Ja, jag gör det nu. Nej, den är på. Hoppas vi får in lite folket här. Ja. Men Deagle sa jag inte pistolskit. Ja, det är så jävla snuskig, vet du.
Ja, gör det. Du har god mode, din fitta! Har du hett på den? Ja, det har du. Det går sakta för mig, ibland. Vänta, jag kommer kapp dig, vänta. Vänta, vi kör ett race härifrån. Kolla, här. Precis här efter. Precis här, du ser sträcken. Vi ställer oss bredvid sträcken här. Och så kör vi. 1, 2, 3. Men jävla fitta! Jävla kuk! Nej! Nej! Okej, kom fram med dig, min jävla fega jävel. Vänta, vi ingen kulspruta där. Okej då. Kör kulspruta då. Jaha. Men sluta gå in i buy mode. Jag köpte den ju. Köp den. Men hallå. Inga kulsprutor, kör pistol, det är roligare. Inga kulsprutor! Inga kulsprutor! Ja, det är inga skott heller. Get wrecked, boy! Vad sa du? Ja. Men det här är ingen aim map direkt. Ska vi leva eller? Men vi kör en bättre map, för det är roligare. Ja, det är de som är roliga. Men då kör vi bara Deagle, ingen jävla sniper eller något sånt jävla feg, utan då är det bara Deagle, för det blir svårare. För det är bra träning, för att man måste vinna pistolrundor och det är jävligt bra. Annars är det... Jaha. Nej, men vi kör bara Deagle, det är roligare. Kan inte du länka ut min live för Facebook på din? Det är ingen som kommer in som jag ser. Ja.
Ja, jag gjorde det också, men det verkar inte ploppa in någon. Ja. Okej. Ja, här på det limited the time så det inte går ut på tid. Så att man kan så att vi kan respawnas hela tiden. Det får du söka upp på internet. Jag kan inte de där codesen. Sheet 1. Men kicka bottarna då. Det är bara skriva någon random. Vad är det för pistol då? Kan du kicka bottarna? Det är bottar. Du får kicka bottarna. Alltså, det går inte att skjuta. Vet du hur jävla mycket det laggar för mig? Alltså, kan du kicka bottarna eller? Nej, du håller inte på, för du står bara och skjuter. Jag livar gamet, allvarligt. Jag blir väldigt irriterad när de inte... För att det går fan inte att skjuta ens en gång. Kan du hit på i limited time? Nej! Ja, men du kör ju inte digel. Ja, det är den jag kör hela tiden. Men det finns servers som har det. Men jag vet inte hur man hittar dem. Nej, om du inte skjuter mig så. Vart är du? Det där. Här. Du kommer att skjuta mig för jag ser dig rakt igenom där. Jag visste att du skulle skjuta där.
om du bara har digel så. Annars kommer jag naila dig rakt igenom där. Men vad fan, hur kommer man upp här? Jag har sett många hoppa upp, du vet den här lådan som är här. Jag har sett många hoppa upp på den där, men jag vet inte hur, för de har tagit sats härifrån. Nej, inte därifrån, utan de har stått från här. Kolla, det var jag nu. Här. Nej. Time limited måste du skriva. Limited time. Har du på den nu eller? Limited time. Då använder lite digel där. Fegis. Bara digel har vi sagt. Någonstans. Du kör inte digel, din jävla fegis! Vi sa bara digel. Okej, nu har du fan lekt alltså. Nu jävlar. Det är du som har valt det, kom ihåg det. Det är du som har valt det här, kom ihåg det.
G-H. Fattar du? G-H. G-H. Ja, du får defa om du vill. Nej. Men du har fan bättre fart än vad jag har, för att du kan komma fortare fram än vad jag kan, för jag laggar. Det är jävla skillnad kan jag säga. Kanske det. Jag är någonstans. Jag slutar streama för det laggar så in i djävulen.